heter Sonny Rogers and the Ropers. Och så kommer vi blanda det med en burlesque-show på tjejer från Göteborg. Med Candy Von Kate i spetsen. Hon håller till ihop med en pastor i tjejerna där. Så hon kommer köra en show och vi blandar den med bandet ikväll. Och det håller på att återgå. Så njut av bilarna och den schyssta musiken. Så vi lämnar en varm hand över till henne som får lite musik. Det blir liksom på mig. Tack för välkomna och hoppas ni har en bra. I'm going to carry you slowly by the way. I need a kind of a woman with a food to let me. She make a young man grow in heaven and day. She took my money, was a cry and shame. She took my diamond. Jag såg dem inte överhuvudtaget.